kanske detta är kulmen, och därför ser man framför sig en väldigt trevlig kväll som vi kan läsa i häftet, så är ni som deltagare en viktig del av firandet, och speciellt ikväll. Så jag hoppas ni har goda möten med gamla vänner och förhoppningsvis nya vänner. Tänker du på själv tidigare framgångsrik spelare i klubben som målvakt? Vad är dina bästa minnen från spelare i TIF? Det var väl festerna. Vi behöver tänka lite. Jag ska spara till lite senare, tänker jag. Men du, 100 år, det är historia. Och tänker du kring framtiden i föreningen? Framtiden gäller att bygga vidare. Bygga långsiktigt, bygga på det ideella i föreningen, bygga på hårt arbete och god gemenskap. Gör man det rätt så tror jag att det finns stor framtid för Kunnille IF, och förhoppningsvis gör vi något riktigt stort här nu under 2017 med vår anläggning. Men det tar vi inte idag, utan det väntar vi lite grann med. Ja, jag fick ifrån er inför det här uppdraget boken Kunnille IF 100 år, och jag måste ju säga att det är ett fantastiskt jobb som Lars Foppe Johansson har gjort med den här boken. Jag tycker det är värt att det var bra. Jag får säga värt till. Själva 100-årsfirandet är ju omfattande för klubben. Det har varit en hel del saker under året. Och jag vet att redan 2013 så var det Mikael Björk som tog initiativ till det här firandet. Och jag vet att Mikael, var är du någonstans? Där är du. Jag skulle vilja komma fram. Jag behöver hjälp med saker. Jag är... Mikael. Du kan få stanna lite i anslutningen. Stanna lite i anslutningen. Nu tänker jag, shit, nu ska jag passa Gangnam Style och så. Men nej, jag tänkte att det är ingen farligt. Jag är själv gammal fotbollsspelare. Jag hade en speciellt framgångsrik karriär. Kan man väl sammanfatta det så. Jag började i och spelade KIF några år, och sen så insåg jag att jag skulle spela basket. Det gjorde jag hela tiden. Alla andra växte om mig. Jag blev bara 1,82, så det var liksom ingen mycket framtid. Men! Då hörde jag talas här idag om att du har en speciell fint som jag kanske skulle känna till när jag spelar. Och jag tänkte, om Kenneth, om du kan hjälpa mig här, så ska vi nu demonstrera den så kallade Wolfenfinten. För er som eventuellt tänker att ni vill utvecklas. Jag passar roll. Det tror jag fortfarande kommer. Ja? Får en bommen. Ja? Wolfenfinten. Ja? Den kör garanterat herrarna nästa lördag. Det är dags för